Så, då kör vi. Åh, Instant Adventure-gruppen kommer att springa. Mm. Jag gillar att alla Let's Plays jag gör börjar med. Ja, då kör vi. Ja, nu kör. Nu kör. Nu kör. Ja, fan. Det behöver inte vara mer komplicerat än det. Jo. Okej, okay, hej och välkommen till Let's Play Rift episode 18 tror jag vi är på. Hej och välkomna till, här var det trångt. Oh, fiskar pojkarna framme. Fiskartönten. Vi ser, var är du? Jag är... Vart du är det? Får du hålla koll på skärm? Vad fan, ska jag behöva hålla koll på allting? Vart du är, vart jag är, vart någon annan är? Even Svotor has better lore than Rift, fan. Lore? Ja... Säga vad man säger vill, Star Wars har en jävligt bra story. Ja... Det kan vi komma överens om. Men sen har gameplayet blev tråkigt efter tredje playthrough. Precis. Men det är väl en helt annan femma. Vilket item där alltså. Lagen plats. Nyckeln. The key! Så vi kan rädda han där uppe i... Vill vi det? Nej. Nej. Nej, låt mig vara. Nej, de inte hyllar dig. Det är bara spring. Bara kuta. Så får vi lite mer hits. Dun. Fan, har vi kvar den igen? Jaha, Hero Looms. Så. Dun. Jag ska springa och ha aggro. Om man inte behöver. Ignore Char, he never shuts up. Not know why he still plays. I like vanilla popsicles. Ah, fan, där fick jag. Åh, oh, just det, den snabba stockwesten kom ju. Ja, jag vet. Åh, oh, en fjärt. Då, du får inte visa under Let's Play. Det får jag, framförallt om de luktar så här. Kill Bugup in the spider cave. Alltså det är verkligen en riktigt typisk Rift-chatt igång nu. Winare. Ja, jävla... Alla MMOs versus Rift-chatten. Det måste jag ju faktiskt påstå att det kvittar vilket jävla MMO jag sitter med, så är det alltid den där jävla diskussionen. Ja, det... Ja, det här är bättre än det och det här är bättre än det. Ja, men... Det är inte samma spela spel. Det du tycker är bäst av sen chatten. Ja. Folk har dött för mindre. Det är ju för fan inte samma spel, det är jävla torteluver. Då gör fladderquestet istället. Mhm. Då gör fladderpusslet och håll tyst sen. Jag tänkte att den där skulle titta fram. Så ja, tackar, tackar. Så vi kan göra den. Så, jag måste hitta en till... Erlund. Erlund, ja. Jag har den här. Undrar om du får killen om jag dödar den i spindelgrappen här precis under. Uff! Eller så hoppar jag ner och dör! Vad fan? Det är fu. Ja, det är ett litet långt dropp är det faktiskt. Det var det faktiskt. Jag hade redan soulwalk. Vi möts i grottan. Ja, ja, på med alla såna här igen. Du. Jag gör en likadan, ja. Nästan.
Nästan. Vad du tog från andra sidan, va? Ja, försökte hoppa ner från kanten, ja. Gick sådär. Överlevde ju i alla fall, men det var ju fan med nöd näppe. Jag ska se, finns det någon bra snabb väg att ta sig upp på bron då? Nej. Jo, om jag är smart att ta på mantet kanske. Det kommer det där att vara smart också. Ständigt misslyckande faktiskt. Ja. Det blir ju necro. Dra inte in den starten. Han gör så gott han kan. Han är inte bra på pussel. Det är bara så. Är du på väg in snart eller? Ja. Det är inte så lätt att få honom att inte dö här. Inuti grottan eller? Ja. Han tar ner vägen, ja. Oh, en cinder burst fick han in på mig. Hjälp. Milde himmel. Kan ta bort, oj jävlar. Bara så att du vet, är det någonting här som tar med det? Det finns ingen. Ja, då har jag redan rensat. Ja, jag gick ju där förut. That explains a lot. Det finns aldrig någonting kvar. Vänta, det är bara vad som kommer upp för här. Upp för källarbacken, upp för källarbacken kommer. Den fall. Kom igen. Simon says die. Simon always says die. Ja, vad är det att gå förbi honom? Åh nej, nu är det dags. Förbereder mig psykiskt. Du ska veta att en anledning till att jag har min general chatbox uppe just nu är för att folk ska kunna läsa det här under Let's Playen. Och galva röven av så dum i huvudet vissa människor är. Men så kan jag passa på att ta den. Ja, då ska vi eskortera då. Hurra, hurra. Hurra för escort quest. Hurra för att hata escort quest. Faktiskt. Ja, just det. Ja, jag är absolut. Länge vad jag säger. Jag har min sköld på. Zonevent i Stillmore. Vi kör. Nej. Nej. Ja, jag ville ha en fast. Jag var på den idén. Jag är inte så på någonting då. Okej, okay, jag dödade. Nej, det var du som dödade en kritter, måste det ha varit. Ja, jag måste ha dödat en kritter. Jag fick inte den kritten. Nej, gjorde jag. Jag fick inte fingret. You should be ashamed. Så. Jag håller i sig 2 minuter nu. Har du accept? Eller jag tar lämna in den. Nej. Så. May the sun shut the hell up. Okay, det vore väldigt snabbt om du inte aggrade allting i hela världshistorien nu. Ja, ska försöka. Syftade mer på honom. Alltså, man, man kan fortfarande inte högerklicka och ta follow. Nej. Jamen, jajamän, aggra allting för fan. Gör det bara, kom igen. Jag dödade han här borta så länge. Mm, det är väl lika bra nu. Så, han dör i alla fall. Jag går lite förväg. Bana väg. Men du behöver inte springa tillbaks varje gång, vet du.
kan springa framåt på en gång. Dröm är de så högt upp vi kan. Sånt är ju... Ja, just det. Sånt är Thor och Lutlan. Trånga här får för sig att slåss mot dem. Då tar han dem och så springer han efter dem. Balls or no balls. Foreskin or no foreskin. Still chosen ones. And chosen ones. Okej. Okay. Vad var logiken i det? Ah, crap. Ja, men vad fan. Och då har vi Soul Walk, va? Du var det? Bra. Då, jag fick en färdig matlåda. Färdig matlåda? Vad blir den av världen? Det blir också med världen. Nej, jag fick fail på den questen eftersom att jag dog. Ja, men den är inte story related, så det... Alltså, fuck it. Så det gör absolut ingenting med. Så... Oj, vad hände där? Abandon. Oj, vad... Så nu kommer jag en spray. Jag glömmer mig inte. Questet går ut på att leda idioten tillbaka hit. Där är questet slut. The end. The end. Kom igen, lilla snubba. Så jag kommer om. Lämna in quest. Vadå, guys? Comment this. 28-8-2012. Varför då? Jag vet inte, vet jag. Vad hände då? Jag vet inte. Du aldrig. Vill jag veta? Ja, det vill jag. Okej då. Jaha, är det GV2 då, eller? I will answer. Rest in peace, Rift. Alltså, vad trött jag börjar bli på honom. Åh, tror du att det blir det bara för Guild Wars 2 kommer? Alltså, jag vet exakt vad som kommer hända när Guild Wars 2 kommer. Folk kommer köpa Guild Wars 2, de kommer spela Guild Wars 2, men de kommer fortfarande ha kvar sitt Rift-account. Samma sak som när D3 kom. På grund av att det är att köpa och sen kan du spela när du vill. Precis. Och ska jag vara helt ärlig så D3 vart rätt drygt när man skulle köra om det för typ andra eller tredje gången. Ja, lite grann sådär. Men det är sånt där att pick up and play game så att säga. Ja, det är sånt där som att om typ ett halvår så kan man få för sig att, ja men jag kör väl då. Och så kör man en vecka eller två så, ja okej då. Får du vara nog. Ja, precis. Men de spelen ska finnas, de med. Ja men det är gott, de är bra. Vi tog inte daily questen, eller? Ja men de kom upp nu. Det är så dryg. Jag vet. Så. Som jag sa, så fort man sätter sig för att spela in, då blir man störd åtminstone 2-3 gånger. Ja, det är ju större chans än vad du bor hos mansen och papsen just nu. Lite smått sådär. Varför springer jag dit upp när jag ser hit? Jag glömmer att jag stängt av volymen på mobilen i alla fall, slipper man tänd. Och det är nu mobilen ringer och visar att jag har glömt att stänga av för det. Det är nu Stefan kommer på att jävlar, jag hade ljudet på min mobil. Va? Har du haft ljudet på hela tiden och inte ett enda sms? Ja, det är fan imponerande. Jävligt tur då, kanske den ligger precis vid micken. Oh, det hade kunnat bli lite obehagligt. Det hade blivit väldigt uppvaknande för någon kanske. Så den let's not trade again. Jävlar vad quest det är att lämna in hela tiden. Ja just det, är inte min mage trainer här inne också. Jo. Mm. Ja, vad fan är det? Ska han vara eller vad? Har du köpt din andra soul än? Ja, det har jag.
Det gjorde ju jag när vi stod och rearrangea. Så att du har gjort en... En Chloro Mage så att du kan ressa mig. Mm, jag ska bara ta och levela upp den lite faktiskt. Så om jag mot förmodan skulle... Om något skulle råka hända liksom. Vi ska se. Vad fasken var det jag skulle levela upp den här för något? Self-utility. Ja, det var den för 30 sekunder. Increase duration of your while abandoned by 1 second. Increases the bonus heals from life on wheel. Den är jag ska ha, ja. Åh nej, nu ska vi hela vägen dit. Och så får jag inte sätta in fler den, så jag ska sätta in en till på den. Så, har jag någon rest nu då? Ah, ja, Seed of Life och... Ja, det är den jag har än så länge. Jag har inte fått den som healar under... Vad heter det? Under battlen, tror jag. Så. Där får jag den. Ja, du får den aldrig. Jo, det vet jag att jag får, men... Ja, vi låter dem vara där så lägger vi in de andra två på den sen. Jag försöker hitta vart jag får den. Ja, det är skitsamma just nu. Så, och så tränar vi på den. Oh yeah. Så går vi tillbaka till den andra. Ja, jag fick en fråga förut på tuben lite tidigare in i serien, vad jag kör för builds. Så jag tänkte att jag kan väl lika bra dra den när jag ändå har träden uppe. Kör Warlock under ungefär fram till level 30-35 någonstans. Kör jag allt full Warlock och resten Necromancer. Och efter 30-35 så går jag över på Chloromancer och kör full Chloro med resten i Archon. I wonder why. För att Chloron är riktigt epic och att det finns ingen mening med att försöka dual köra med en mage. Jävligt sant. För att spelar man mage som mage ska spelas så är det liksom one calling som gäller. Det är helt korrekt. Däremot kör man PvP så är det lite andra regler. Ja, det är att jag drunknar nästan där. Vad i helvete gör du? Jag trillade ner. Jag trillade ner i vattnet som du var, så jag dog inte. Flyt för dig. Ja. Sådär, då var den inlämnad. Och jag kör min alltid så yber powerfulla bild med Inquisitor och Justifier. Jota. Eller Justicar eller vad man säger, kallar det. Som gör att jag inte kan dö knappt. Den heter Justicar, va? Mm, den heter Justicar, men jag säger alltid Justifier. Jag vet inte varför, men det låter bättre. Jag tror faktiskt det kan vara därför. Jag hade ett questlämning här högst upp. Ja, det är där jag kommer ifrån. Mm. Jag hade en jävla fart ner till oss. Kör du den klassiska, hoppa ner och dö eller? Nej, jag kör den klassiska, jag hoppar ner och landar på taket där, men jag gled av taket och trillade ner i vattnet. Ja, och åtminstone det hållet och inte när du trillade ner, landade på taket, gled ner på marken och dog. Det behöver vi inte prata högt om. Det har vi redan gjort, det är för sent nu. Det råkar bli så. Men jag gled i alla fall en bit. Ja, men jag kan väl hjälpa dig då. Ja, ring i klockan då. Ring i klockan. Alltså, nu är det väldigt mycket
springa fram och tillbaka på kvassen. It's my lucky day. Det tror du kanske man. Jag gör den vanliga, hoppar rakt ner i vattnet istället, ja. Åh! Där ja, där kom den. Are you nuts? Jump from the top of the big tree, glow with pines, and don't hurt yourself. Can't you wait outside? Vad var det här med mata trollen? Jag ska inte mata trollen. Nu ska vi se. Så, ja. Ja just det, jag skulle ha ringt i klockan där uppe också. Snärtigt. Ja, alla skrattar åt Mark. Ja men det är bra det, då har de något att skratta åt. Ja, då har de något att göra, men så gör om allting en gång till. Springer upp för trappen en gång till. Val tycker att vissa grejer är så roligt så han bara, nej vi gör dem en gång till. Ja, det är inte direkt så jag kan save state då. You didn't. I did. Did you touch that? That holy place. That's what she said. Varför skulle jag vilja springa hela vägen dit ner för? Ja, för att någon tycker det var kul. Ja, att någon tycker att ah, men du ska lämna in en quest där. Jag bara, okej. Okay. Nu håller jag hoppa ner på taken här. Det var jag inte riktigt sugen på. Så. Jag vill kunna springa upp här igen bara för att jag kan också. Alltså? Ja, måste ha något att göra medan du springer fram och tillbaka och lämnar din quest hela tiden. Ja, jag vet. Det är så jävla roligt där. Kanske måste vänta hela 5 minuter på mig. Ja, det är... kanske jag måste göra. Jag har inte bestämt mig än. Nej, precis. I haven't really decided if it's worth it. Och så vill jag väl få göra ett par specialepisoder och dra runt på vad heter det, Instant Adventure sen också. Ja. För att visa upp dem. Känns som att det är en av de nya höjdpunkterna i det här spelet faktiskt. Ja, faktiskt. Livade upp alltihop rätt bra. Levlade upp allting rätt bra. Ja, det är med. Men vad i helvete, vad quest det är överallt då? Ja. Så, ja, då använder vi den för den var snäppet bättre. När jag säger snäppet så menar jag verkligen snäppet. Plus en. Ja. I endurance. Det är inte bra. Glasscannon Vall överlever en attack. Ja, precis. En attack till. Kanske. Ja, han har tusen. Och den inte är för stark. Mm. Så då. Nu ska vi bara upp i trädet igen. Upp i trädet igen? Nej, det är inte. Det är upp till idioten i labbet. Jag tänkte väl, vad fan skulle du upp där en tredje gång? Ja, det är så jävla kul att springa upp för trädet så att... Ja, sist jag kollade så var det ju inte det. Ja... Jävlar vad quest det är då. Får den till då? Jag tar med quest i glömod nu. Det har inte jag. Jag har... Ja, knappt. Tolv quest.
3, 4, 5 stycken utav dem är daily. Jag har 3 daily och 9 quest i tag. Mm. Du saknar 3 stycken utav mina dailies. Oh no. Whatever should I do? Du är inte liable for dem heller, för du har säkert redan gjort dem idag. Klart idag. Be prepared. Eller ja, en var inte en daily som var complete. Vart fan är den då? Ja, den är där du är just nu. Ja, jag vet. Det är flest större vänta på dig. Ja, det känns som en löp bra sista quest att lämna in på den här episoden. Kan få bli lite kortare episod faktiskt. Det känns det jävla mycket quest vi ska göra. Ja, vi är där som gör det klart alla dem. Så då kan vi avsluta med att ta en fin bild upp i, vi kan ha som Longwood bild. Mm, faktiskt. Det här fanns inte något snyggt. Jag tänkte vi kunde stå högst upp i trädet kanske, eftersom du gillar trädet så jävla mycket. Ja, men det känns som ett rätt bra ställe faktiskt att stå på. Jag kan ta bilder precis när vi trillar ner från trädet. Ja, det vet du fan, för det är så jävla svårt att tajma. Ja, vi kan ju save state. Vi kan ju inte det. Ja, vi kunde inte det. Är vi bättre alltså? Ja! Ska jag plocka såna här roliga? Ja, jag har inte fått alla såna här. Ja, men vad fan? Nej, men det är ju på ny. Nej. Det är ju våran daily. Jaha. Så nu blir det. Ja, jag är. Men däremot så måste jag ta med an lite spindlar eller dö. Det verkar som att det har varit den slutgiltiga fasen. Alltså, du måste ju dö av allting. Mm, jag vet. Jag vet inte varför, men det känns bra då. Du är ett extremt exempel på glass cannon. Mm, jag vet. Det är ju faktiskt inget nytt. Så, tack. Så, upp i trädet igen. Tillbaka till trädet, tillbaka till trädet. Använda solarkålen. Mm, gör det. Sådär då, sådär då. Ska vi göra den här gången då? Ska vi stå på våra mounts eller ska vi skita i det? Nej, vi ska stå och dansa. Ska vi stå och dansa? Så står och dansar på balkong. Ja. Så vi ska stå åt det där hållet och se de där. Det har tystnat förresten. Det finns inte så där mycket intressant att se om att där hållet har vi lite vita klippor i försäljning. Eller där har vi massa träd. Jag tänkte om vi står så här. Mot Stone Age-grejen där. Så. Så vänder man sig bara. Så måste jag kolla på vilken katt jag använder för att titta bakåt. V. Ja. Så jag säger det. Oh yeah! I'm sexy and I know it! V är jag, och så vilken var den var stängd av? Okej, jag hittade en rolig knapp. Så. Hur lyckas jag med det här? Jag går jättesegt. Ja. Jag går jättesegt, hur gjorde jag det? Ingen aning. Där var det.
Jag måste... Var vilket håll ska vi... Ja, jag tänkte jag skulle fått tillbaka mitt... Vad heter det? UIT... Men det ville sig inte. Jag tänkte jag skulle få tagit bilden innan vi avslutar episoden, men... Ska vi hålla på så här så får vi vara. Jag är alltid lite rädd, så jag står på den här. Nej, just det. Förlåt. Inte fel. Var jag som tryckte på fel knapp hela tiden? Ja, det, inte, det måste vara ditt fel i och med att det är inte min grej som syns. Det måste ju vara lite så här utmanande, man. Så jag måste stå på de här. Alltså F-et för att markera sig själv. Och, ja, bra. Ja. Du kan stå och dansa du, så ska jag försöka ta printscreenen istället. Ta printscreenen, jag splittar. Det är stenhård, nu gör jag väl inte det bara för det. Hallå, splittar då. Nej, för nu står du bara och klappar händer. Så vi slår av den, här får jag splitta. Jag så bara klappar händerna och ändå med min split. Här ser jag bara fånig ut nu. Ja, skitsamma. Vi tar printscreenen här. Så. När jag tittade bort också, perfekt. Ja, det är bra. Så, och så tar vi tillbaka UIT och... Sådär. Och här avslutar vi den här episoden. Yay!